Du har alltså valt att gå med den långa vägen, så då går vi. Kom här. Ja, här är alltså receptionen. Ibland så har vi små uppvisningar, uppträdanden. Man kan både dansa, spela musik och visa utställningar på i här receptionen. Här har vi lite gymnasiesalar. Jag vet inte riktigt vad här är. Kemi och sånt kanske. Och här inne får lärarna dricka kaffe. Här är bibliotek. Kan man ju titta in om man tycker att det är trevligt. Får man akta så man inte går in i mittstolpen här också. Här finns till och med ett café och personal och gymnasieelever och andra studenter här kan ju äta lunch här. Det finns även lite salar här uppe också. Just nu är det stängt så att det blir ingen fika idag. Ja, välkomna till Kulturskolans lokaler. Här i handen så har jag Kulturskolans utbudskatalog. Och den har skickats ut till alla hushåll i hela Laholm. Missa inte att den ser ut så här på ena sidan. Och vänder du på den så har du Kulturskolans utbud. Så då är det bara att bläddra igenom och se vad som du tycker verkar mest intressant. Här hittar du också anmälningsblanketten där du fyller i vad du vill gå på Kulturskolan. Ja, mer information om detta och där du till exempel kan se vilka dagar och tider som gäller, det hittar du på Kulturskolans hemsida. Ja, men vi tar väl en liten titt på vad det är som finns att välja. Så häng med här. Och här inne så kan du få veta lite mer om brassinstrumenten. Och det är till exempel trumpet.